säsongen. Något väldigt tack. Mjukt över Niklas röst. Ja. Som om man hade en biskvi i halsen. Ja, men den är inte mjuk, jag är lite mellanmjuk. Som om man hade en drottning. Det är lite grann, ja. Tror jag, ja. Nog just nu. Ja, välkommen hit Monica Ahlberg, välkommen också Patrik Störn som är intendent vid Thielska galleriet. Där du håller hus, ja. Med ditt café. Ja. Nu heter han inte Störn, va? Nej. Steon. Störn. Jag försökte vara lite internationell. Ja, det är välkomnaste välkomna. Men har ni kak? Kakor ihop på något sätt, eller? Absolut. Det får man säga. Hur då? Verkligen. Ja, jag driver ju ett café på Thielska galleriet. Och där är Patrik. Och han äter kakor varje dag. Får man säga. Jag tänkte så här. Jag tänkte vara listigare så. Ja. Eftersom Thiel, som har gett namn, ja. Åt själv och som bodde där. Ja. Mm. Gillade kakor. Absolut. Känner du till det detta? Det gör jag verkligen. Ernest Thiel är en otroligt spännande person från sekelskiftet 1900. På 1890-talet var han en av Sveriges allra rikaste personer. Mm. Och det var ju bankväsende, han investerade i affärer, men han var ju också konstsamlare. Och umgicks ju med tidens alla stora namn. Carl Larsson, Bruno Liljefors, Eugen Jansson, Anders Zorn. Och allt det här samlar han då i Thielska galleriet. Mm. Som han uppför, för, både för sin konstsamling och för sin familj. Så att det är också... Andra hustru. Ja, det där, jag har ju lite svårt för den här farbrorn eftersom han övergav sin första fru när hon var höggravid. Ja. Ja, med femte barnet, eller hur? Precis. För barnflickan. Det var ju lite, det känns lite hela hans använt, liv är omgivet liksom, av dramatik kan man säga. Ja. Hela Thielska galleriet är ju liksom ett allkonstverk nästan. Och där är ju kakorna förstås en del av det där. Men precis... på Thielska galleriet då, eller hans familjehistoria. Han levde ett borgerligt liv med sin hustru. De hade fyra barn. Det femte var på väg. Och då anställde man en kvinna som skulle vara sällskapsdam till hustrun och guvernant till barnen. Men hon blir pappans älskarinna. Han tar ut skilsmässa. Ja, på den tiden. Det är en så tjatig historia här, tycker jag. Ja, eller hur? Året därpå gifter han om sig och bryter då med hela sitt gamla liv. Starta ett nytt liv. Även med barnen? Även med barnen kan man säga. Du var inte riktigt illa här. Han fick ju två barn i det andra äktenskapet också. Men i det här andra äktenskapet är då han börjar intressera sig för konsten, öppnar upp sig för litteraturen. Då börjar liksom en helt annan del av hans liv. Ja, men nu till det intressanta. Vaniljhjärta. Exakt. Precis. Förekommer det här? Nej, det var ju en plump. Ja, det var det. Men kolla, chokladbiskvier. Ja. Det tänkte jag att vi skulle lära er. Vad underbart. Ja. Och du har redan förberett det här med mandelbottnarna. Det känns så krångligt att göra mandelbeskriv. Men det är inte det. Man måste bara veta hur man gör. Och de här har jag ju bakat nu. Och då ska man lägga krämen på den här sidan. Man vänder på dem. Och det tänkte jag att Patrik skulle få visa att du kan. Ja. Nej, men hemligheten är man vill ju ha en liten topp på dem. Mm. Så att man behöver en slickepott. Och sen så lägger man en liten klutt så här. Mm. Jag börjar och sen får du fortsätta på. Men nu har du chokladsmörkräm, inte det Sara Bernhardt då istället för chokladbiskvi om den är lite ljusare? Tvärtom. Ja. Det här är, jag tycker att det är godare med sån här mörk chokladkräm. Nu fick jag lite, det är alltid så här när man ska visa lite. Men hemligheten är att dra så här neråt. Man lägger klutten i mitten och drar neråt. Och ingen extra choklad som yta. Jo, men sen måste det här in i kylskåpet. Ja. Och sen får väl jag doppa då nästa gång jag kommer tillbaka, för då har Patrik gått. Förklara dig själv. Förklara om inte du vill stanna. Det ska bli spännande. Jag hade provat förut. Men... Nej. Var du? Ja. Vill du pröva? Gärna. Monica, de där som är färdiga. Ja. Och hur mycket ska man ta? Ja. Det blir bra. Men Monica, du upplever att det finns att det är en pågående kakrenässans, inte bara för att du just har gjort en egen kokbok, men att vi har varit lite för mycket makaronger och annat. Precis, det har ju varit den här muffisen med söt glasyr. Jag fattar inte varför ingen inte har sagt att det bara är det, cupcakes. Och sen de här makaronerna. Jag tycker det är så fantastiskt att de här småkakorna har kommit tillbaka. Och vad som är roligt faktiskt, som jag märker då nu för att jag jobbar i kaféet varje dag, det är ju att när det finns så här mycket olika sorter så är det väldigt många som plockar på sig kanske tre olika ställen. De går verkligen och fikar.
Och det roligaste var nästan ett par som har varit där flera gånger som de äter så mycket kakor. Jag tänker så här, men gud, ska de aldrig äta något riktigt? Och då sa hon så här till mig, nej men varför ska vi äta det? All mat och smörgåsar har vi hemma, men det här har vi inte hemma. Patrik har på en kvart eller ja, titta, den du är nästan snyggare än min. Du får fortsätta. Vi kommer få byta jobb till ja, just det. Ja, har ni ett sånt här intensivt samarbete även på själva galleriet? Ja, men det blir ju så. Det är en ganska litet ställe liksom, och ganska personligt och intimt. Liksom, så att, det blir och nu öppnar en utställning med de här nationalromantikerna också, eller hur? Det är ju det som är huvudsamlingen på Tyska galleriet. Just de här konstnärerna från sekelskiftet med Carl Larsson, Anders Zorn och Bruno Liljefors. Och det var ju det som Ernest Thiel samlade på, och det är det som hela huset är fullt av. Och nu när Nationalmuseum är stängt för ombyggnad och sådär, så vill man se de här konstnärerna, då är det till Tyska galleriet man ska gå faktiskt. Mm. Och vad tyckte du om honom? Och ta en kaka. Jag tyckte att det var asgod, om man kan säga. Vad härligt. Men vi återkommer då när vi ska doppa i choklad. Jag måste bara säga, är det syltgrotter? Syltkyss kan jag göra. Syltkyss. Ja, de är väldigt, väldigt goda. Syltkyss, hallongrotta eller Garbos öga. Mm. Det är alla tre namnen jag hörde den kakan. Kan man be att få en? Ja, varsågod. Oh.